Så välkomna till en ny video på ZUZ, med två UZ. Och idag så ska vi köra Roblox Avatar del 10. För er som inte vet vad Roblox Avatar är, säger att jag tävlar om vilket Roblox Avatar jag ska köra. Eller jag ska byta till. Och det har... För jag gjorde en video som heter Byta till det dyraste Roblox Avataret. Och efter den så bestämde jag att jag ska börja köra en tävling om vilket nästa Roblox Avatar ska bli. Jag måste prata väldigt snabbt nu för den här videon är väldigt kort. Och... Japp. Yep. Så vi börjar med att vilket spel som jag ska spela i videon. Som ska avgöra... För er som vill veta lite mer om det här Roblox-avtalet, kolla på från del 1 till del 10 så förstår ni. Och Statogor... Och för er som förstår vad Roblox-avtalet är, så Statogorias ska avgöra i den här videon vilket Roblox-avatar det blir. Som jag kommer att använda. Okej, så från Statogorias så finns det ju typ 20 olika alternativ. Och då hade jag där. Och så blev det alternativ 8, vilket är YouTube. Så ett, och om det skulle bli nummer 1 så är det att jag ska säga YouTuber. Och 2 så är det YouTube-videos. Det blev ettan. Så jag ska alltså köra Statogorias. Och jag gissar vilken YouTuber som har mer prenumeranter än den andra. Och ja, det blir ganska svårt ju. Så här ligger det till. För det här är första final, heter det. Första semifinal i vilket Roblox-avatar jag ska välja. Och ja... Så första final heter det. Och då har jag kollat på mina gamla videos vilka som gick vidare. Och jag vet inte om det här stämmer, men kommentera om jag har fel. Men det är mynt, hamburgare, tårta, pasta och Dero-avataret som gick vidare. Så, och i den här videon så är det bara en av dem som går vidare. Så om jag får under 5. Ja, gissning. Eller om jag klarar om jag får under 5 i score. Score är alltså hur många i rad jag får rätt. Då får jag myntet. 5-10 så får jag hamburgare. 10-20 så får jag tårta och 20-30 så får jag pasta och 30-50 så får jag Dero. Men som ni såg så fick jag bara 0 för jag är sämst på det här med YouTubers. Och där kom det upp något konstigt skärminspelning, men vem bryr sig, sånt blinkar om man är blind och jag är blind så ja. Men myntavtalet går vidare. Och då ska jag söka på det för att ni ska se liksom vilka grejer jag kommer använda om inte avtalet vinner hela skiten. Och ja, det heter coin. Så jag ska jag gick in på Translate för jag vet inte vad mynt heter. Men coin heter jag tydligen, så jag testar att söka. Men jag bryr mig inte om att jag har lågt batterinivå. Jag håller på att spela en jättespännande Roblox-avtal-video. Eller hur? Kommentera att den är spännande. Eller att den är dålig. Spelar ingen roll. I alla fall, det här är det jag kommer använda ifall min avatar vinner hela. För att den som vinner i andra final, vilket är min del 11 av Roblox Avatar. Den som vinner där får möta min avatar. Och den som vinner av dem, plus en till då, som ni får kommentera, kommer att vinna hela skiten. Och det är det här jag kommer välja mellan ifall min avatar vinner hela skiten. Så ni får ha det så bra, för den här videon är nämligen slut. Så glöm inte att följa mig på TikTok, ZUUZ010, eller ni kan bara skriva in sus för det är ingen annan som heter det. Och så kan ni faktiskt följa mig på min YouTube-kanal sus gaming, sus robotar och sus humor. Nej, just det, den finns där, sus 2. Jag laddar upp en video snart. Glöm inte att kolla på min andra semifinal av Roblox Avatar!